Är du med nu? Ja. Otäck. Ja. Jätteotäck. Ja. Ja. Du ser ingenting, eller? Nej. Nej. Så jag är glad när jag är i mål. Ja, jag menar det. Verkligen. Får du vänta och gå tillbaka? Nej, det får du inte. Ja, men detta är inte farligt. Det känns lite lugnare. Känns det lite bättre? Det känns bättre så här. Ja. Nej du. Nej du. Nej. Nej, min själ. Nej, nej. Jo, jo, jag går fort här. Det står ju Dacke här nere ju. Det gick ju idag. Slänga runt han. Stacka. Där står det. Jo. Fan. Det är lite löst här då. Uppa, va, ja. Lugnt och stilla mitt på vägen. Uppan, ja. Jag är bara så glad att den... Oh. Nej. Du. Skönt att man slutade med detta. Hela tiden var... Ja, jag måste beundra dig och hela mitt hjärta. Är man frisk eller inte? Ja. Är det så? Nej, jag är helimpa. Nu så, när jag kunde hålla hjälmen så jag såg vägen så var det lite roligare. För den var lite stor. Brukar bli lite roligare om man har en... Nej, jag är förbannat imponerad. Men vet du, när den där så man fick, jag fick upp en sån sen så såg jag vägen med. Så var det rätt roligt. Lite då bättre. Det, då var det halvroligt. Ja, det var lite bättre betyget. Ja, det är häftigt.